tala om speciell, en speciell eftermiddag för Stefan Selaković. Han hade 8 år i IFK Göteborg. I eftermiddag beträder han åter Gamla Ullevi, nu i Halmstad-tröjan. Det ska bli spännande att följa. Så där tas han emot av hemma publiken. Ja, han valde ju inte själv att lämna, och det vet Stefan Selaković. Han har tröja nummer 8, spelar längst ut till höger. Jag träffade honom för en stund sedan och frågade vad väcker det egentligen för känslor att möta sitt gamla lag. Det är klart att det väcker en hel del minnen till liv. Det mesta är ju positivt såklart. Jag har många positiva minnen härifrån, och det känns väl inte riktigt som att komma till en bortamatch faktiskt. När jag såg det var kramkalas här inne, blir det också lite gliringar? Ja, absolut. Jag sa det till någon, sms-kontakten och snacket har intensifierats de sista dagarna, men så är det ju. Det är absolut, men det är många goda kompisar som jag har kvar här, så att det blir ju lite så. Om vi tittar på matchen då, spelmässigt, vad krävs av er för att besegra Göteborg? Det krävs att 11 spelare där ute gör en riktigt bra insats om vi ska få poäng med oss här från Göteborg. Det har varit väldigt, väldigt bra i år. Stabila och framförallt defensivt har de varit riktigt bra. Så att, en bra insats av alla, och att vi är effektiva såklart, för det kanske inte kommer dyka upp så många chanser. Selaković målskytt, hur låter det? Det låter trevligt tycker jag. Ja, han har gjort det för Stefan Selaković. Nu är det dags för en tyst minut i IFK Göteborg. Vi lämnar ord och bild till inneplan. Naturligtvis på Östrund, Gunn och Baren som finns på plats på Gamla Ullevi idag. Men också på föreningen, på laget, på alla anhängare. Det vore förmodligen enklare för mig att tala om vad han inte gjort i den blåvita tjänsten. Ungdomsledare, styrelsemedlem, valberedningen, klubbmästare, gamla kamrater, matchgruppen. Jag tror det finns få som verkat så vitt och brett för en förening som Leif Nilsson gjorde under sina nästan 40 år i klubben. Leif, vi är många här idag som saknar dig, men också många som vet att du finns med oss där uppe någonstans. Sköt om dig själv lika väl som du alltid ordnat de andra. Jag vill också passa på att säga att vi startade minnesfond i Leifsland. Och nu skulle jag vilja att ni tillsammans hedra mig med en tyst minut. IFK Göteborg hedrar Leif Nilsson som alltså gick bort i måndags. Mycket omtyckt medarbetare som har varit engagerad i klubben med olika uppgifter i 40 år. Och hans fru Gunn är för övrigt kvinnan bakom guldpytten, så omtalade. Vi ser huvuddomare i bild. Det är Martin Hansson från Holmsjö med assisterande Fredrik Nilsson och Joakim Amri Nilsson. Laguppställning i IFK Göteborg. Vi hittar 2 förändringar jämfört med senast. In med Sobralense och Robin Söder. Vi hittar Sobralense till höger på mittfältet. Robin Söder längst fram jämte Tobias Hussein. Och att Robin Söder går in från start, det har sin förklaring i, enligt Mikael Stare som jag träffade för en stund sedan, att Söder har visat väldigt fin form på träning. Samtidigt är det ju så att David Moberg Karlsson har varit magsjuk under veckan. Han finns med på bänken, men det är en av anledningarna till att Söder
får starta. Söder. Livestam ligger tätt. Där kommer Sam Larsson, där kommer Hussein. Och titta på klacken, den är smart. Men i alla... Inspelet mot Filip Haglund. Stark i luftrummet, där Robin Söder är så väldigt nära. Söder. Och Livestam är lite onödigt. Så drar han på sig varning och frispark i bältet. Hussein mot Söder, och så kommer Hussein igen, men då provar Söder själv. Sam Larsson vänder bort Westerberg. Robin Söder är helt fri. Robin Söder och Stojan Lukic med en ena handsräddning som är fenomenal. Han får tillbaka den av Gjädlen. Sobra Lenz återtar den för Göteborg, och passningen smeker han fram mot Söder. Vad är Hussein? Jo, centralt. Där kommer Hussein, och vilken passning! Och här kommer Hussein i fri. Skyttekungen har gjort det igen. Tobias Hussein 1-0 i IFK Göteborg. Och vilket anfall. Vilket lysande anfall. Titta, hela vägen från eget straffområde för Sobra Lense. Robin Söder, han håller i, och den här gången så smeker han fram den på ett utmärkt sätt. Och sen är det ju ett mål med en skyttekungssignum. Det här är en Hussein med självförtroende, inte i fjol. Då brände han lägen, började fundera. Nu har målen börjat komma, både i cupen och allsvenskan. Och då är det kanske allsvenskans allra bästa målskytt. Ja, det var ett blåvitt anfall det. Kanske det bästa av hela säsongen. Han spelar med ett självförtroende som är nästan löjligt. Titta! Han hittar en utväg med en liten klack. Och Dyrestam kommer på löpningen, för han vet att Sam Larsson, han kan hitta på det oväntade. Inspelet mot Hussein. Martin Hansson, ingen åtgärd där. Sam Larsson. Inspelet, och Gjädlen får slå undan. Då är Jakob Johansson där, och så kommer kontringsläget. Hussein sticker. Här kommer Hussein mot Magyar. Hussein provar! Och det är en bra tillslag. Lukic får sträcka ut igen. Ja, den där är giftig. Han ska göra någonting. Det är Kjetil Wähler som får ovationer, applåder av hemmapubliken efter den där brytningen. Och då skäller sig Lakovic på Martin Hansson. Som då blåser av den första halvleken som IFK Göteborg vinner med 1-0. Och utanför bild får nu Stefan Selakovic gult kort. Och matchens artist så här långt, det är utan tvekan, det är inte Selakovic. Men... Sam Karlsson naturligtvis. Vilken underbar första halvlek. Det sista som hände var alltså gult kort efter brytningen. Men vi njuter lite grann av några av finessen han har bjudit på Sam Larsson här i den första. Den där klacken fram till Dyrestam. Den är ju lysande. Han har fått med sig bollen. Han spelar med pondus och ett självförtroende som... Och en självklarhet på något sätt. Sen var det ju det vackra ledningsmålet i 28:e minuten. Sobra Lense via Söder till Hussein. Och så var det då 1-0. Tobias Hussein, ni pratade om att studsa tillbaka efter AIK. Hur väl har ni studsat här i första halvlek, tycker du? Ja, det har väl varit helt okej, tycker jag. Vi kanske skulle gjort något mål till, men... Vi leder med 1-0 och har egentligen inte släppt till några målchanser bakåt. Vi har ett skott här på slutet som John får agera lite, men annars ser det bra ut, tycker jag. Målet, Tobias, det är ett vackert mål. Det börjar redan vid eget straffområde. Ja, så bra att ta bollen ner i hörnet. Spelar upp den millimeterpass till Robin som håller i den perfekt. Jag tar en löpning och sen försöker han ställa, men ja, denna gången fick de det rätt, och så tror målvakten att den ska komma i första, och då... Viker vi över lite, så det var bra fotbollsmål från början till slut. Och Tobias, nu när målen har börjat komma tidigt den här säsongen, så ser man den där självklarheten när du får lägena. Kan du beskriva känslan? Ja, det är väl alltså... I friläget så handlar det väl om att välja sida egentligen bara. Och denna
Denna gången så tyckte det såg ut som att han skulle chansa åt det hållet som bollen inte kom då, så att ja, man får försöka, ja, jag vet inte vad man ska kalla det, man får försöka finta lite med kroppsställningen, och denna gången gick det bra. Lite kort bara, och möta gamla kompisen Selaković, hur är det? Ja, det roligaste ändå här nu på slutet när han snackar till sig en varning som han alltid gör, så att nej, men det är kul såklart. Han fick ett bra mottagande också, så det var kul att se. Han gör allt för det laget han spelar i, och nu är det Halmstad och innan var det Blåvitt, så att vi får gå ut och käka lite efter matchen sen när han är klar och köta på domaren lite. Ja, tack för det. Ja, det är bra. Tack. Söder mot Hussein. Hussein har Westerberg emot sig. Och så provar han ett inspel mot Söderhalsen. Selaković inspel. Ja! Och det kommer Lundberg och drar den i utsida bur. Får tillbaka den av Sam Larsson. Så är det väldigt trångt. Jakob Johansson. Åh, vilken bra framspelning till Robin Söder. Och så är det väldigt nära självmål. Och det är som sagt en härlig atmosfär på Gamla Ullevi. Och publiken, hemmapubliken som inte har varit bortskämd med framgångar de senaste säsongerna. När IFK Göteborg har radat upp sjunde platser. Större förhoppningar nu när det har börjat ganska bra här. Här kommer Filip Haglund och tar bollen i vägen. Den hamnar hos Bojan Lukic. Oj vad nära. Haglund framme. Utan att få träff. Och hjälp av Sobralense. Sobralense, vilket bra inlägg! Är det Salomonsson som kommer här? Nej, det var det inte. Sobralense. Det är inga bekymmer det för Stojan Lukic. Men här kommer istället kontringsläge. Hussein är på rätt sida. Här kommer Hussein för att avgöra matchen. Och han gör inte det! Sobralense lägger bollen till rätta och så försöker han skruva in den i botten. I hela den här allsvenska upptakten. Förutom mot AIK. Här kommer David Moberg Karlsson in i banan. För att den eventuellt kunna skapa sista möjlighet. Nej, istället är det Stiller, men det ska avsluta det här. Och IFK Göteborg vinner med matchens enda mål, gjort i den första halvleken av Tobias Hussein. En match där IFK Göteborg har varit det klart dominerande laget. Och framförallt i den första halvleken öste på och skapade ett antal giftiga målsituationer. Och när man inte skapar i det offensiva, då har man ju det där defensiva att luta sig på. Både ett försvar och ett mittfält som spelar eminent. 15-6 i avslut, 8-3 vad gäller avslut. Stefan, du fick ett väldigt varmt mottagande. Beskriv känslorna. Nej, men det är klart att det värmer alltid och det känns ju jättefint såklart. Men just nu är jag faktiskt mest besviken över förlust. Jag förstår det. Tack för att du ändå tog dig tid, Stefan. Tack själv. Ja, Stefan Selaković får lämna Gamla Ullevi som förlorare den här gången. Segrare är dock Mikael Stare och IFK Göteborg. Ja, Mikael, ni studsade tillbaks direkt efter AIK-förlusten. Hur viktigt var det? Studsa, vi vann. Ja, vad är det som gör att ni vinner, tycker du? Ja, vi är ju bättre lag, men jag tycker inte att vi gör en speciellt bra match idag. Utan framförallt tycker jag att vi ger bort initiativet i andra halvlek, tycker jag. Dels, vi har målchanser egentligen hela vägen att kunna avgöra det, och de har verkligen väldigt lite dem också. Men det känns som att det är mer den här känslan i luften att det bara är en bollsmarginal och det är forcering i slut. Och så. Men skön seger för Blåvitt. Förstår det. Jag gratulerar till det, och just nu så toppar ni tabellen, Micke. Det är bra. Stort grattis och lycka till framöver. Stort tack. Och därmed så tackar vi från Gamla Ullevi. IFK Göteborg besegrar Halmstad med 1-0 och är just nu allsvenska serieledare.